God morgon! Jag kan börja med att säga att det här är i samarbete med dermoshop.se. Jag ska använda mig av Dermoseals produkter till den här make-upen, tänkte jag. Jag ska se om jag kan flytta bak. Så blir det bättre. Så att jag tycker att vi kör igång. Och så ska vi se, det är första gången jag använder de här produkterna. Och ikväll så är det en examensmiddag för min svägerska. Så jag ska använda lite ögonskugga och lite bronsiga, vad heter det? Toner. Nu ser jag väldigt blek ut i den här. För det är så ljust här inne. Jag tror att ni kommer se ändå. Jag är väldigt... Min hud är så här. Lite prickar överallt och... Den här videon helt enkelt. Jag har fått hem en primer som heter Summer Dream Primer med solskyddsfaktor 20. Som ser ut så här. Ska vi se. Så ser den ut. Och jag brukar använda primer för att jag har ganska stora porer och sådär i ansiktet. Så jag tänker att vi kör igång med den direkt. Då ska vi se hur den känns på den. Och det är sån här kåk. En liten tunnare kåk. Ska se. Och den är grön med. Det är ganska bra. För att grön ska ju reducera röda partier. Och jag använder händerna till det mesta. Så jag har nytvättade händer för att jag inte ska sprida massa bakterier. Och jag tar egentligen primern och hela ansiktet. Och jag kan, alltså jag kan inte sminka egentligen så utan jag sminkar på mitt eget sätt. Jag måste säga att doften luktar lite så här solskydd. Lite solskydd luktar det faktiskt. Men ingen äcklig doft eller så. Gud. Jag har massa röda prickar där och syns inte. Så att få fokus på den här. Jag kan se hur det står på den. Det står inte så mycket på den. Det står att den är svagt parfymerad. Jag tar lite extra här på kinden. Och det är stora porer som jag vill få bort. Ja, det är asont. Så kan det vara. Vi kör på. Så. Då har jag tagit primern. Och då har jag också fått hem en... En kräm som heter Eina Cream Medium. Det ska vara någon sån här typ BB Cream tror jag. Liknande. Eller foundation, det står inte. Men jag har valt Medium och den ser ut så här. Och den är också med solskyddsfaktor 25. Och jag gillar det jättemycket. Jag förstår att man tänker på att man måste... Ska vi se... Skydda sig, jag höll på att säga, men jag får inte fokus. Så, den är ganska ljus är den, även om den heter medium. Men vi klenar på det så får vi se. Att den blir ganska bra på, men den är inte täckande kan jag säga. Den är mer som man vill ha en sommar, en sommardag. Väldigt ljus, höll jag på att säga igen. Ja, den är ljus, den är inte... Det är jätteljus men inte jättemörk heller. Den är ljusare än vad jag skulle säga att en medium brukar vara kanske. Nu blir jag ganska bra på min hud, måste jag säga. Tar lite på halsen, men... Ofta är jag mycket blekare på halsen än övriga, får ingen färg. Så. Ska se om jag kan ändra vad som inte är så himla ljust. Så, nu ändrar jag ljusstyrkan. Det var det som var felet. Så nu är det lite mörkare här inne. Så här. Ser det ut på. Jag tycker att primern täckte okej i mina gropar. Och den här skulle jag vilja påstå, krämen är lagom täckande till sommaren. Man vill inte ha för mycket, man vill inte känna sig sminkad för mycket, utan bara fräsch. Och nu nästa, ska vi se, har vi den här, ett bronzingpuder, solpuder. Men jag brukar ju köra på ett annat puder också, som jag inte tog med mig typ snor. Jag brukar alltid göra så här med lite
puder som är transparent. Här är lite kvar här så det blir bra. Just för att fästa foundationen. Annars kladdrar den. I alla fall för mig. Och så blir jag flåtig och fettig. Och det vill vi inte. Så. Attans att jag glömde det hemma. Mitt vanliga puder. Men vi kör så här. Har lite kvar. Så. Och då är nästa det här bronzingpudret. Som kommer att finnas med så. Så är det sådana små kulor. Och jag gillar ju kulorna. Just eftersom det blir naturligt tycker jag. Här kan man se lite av färgerna som är på. Så. De är i burken då helt enkelt. Och vi ska köra på det här. Och då använder jag mig av deras egna borste. Som ser ut så här. Så. Och så, jag vet inte om det här funkar men vi testar. Annars brukar jag köra med en fluffig borste. En sån här. Till bronsingen med oftast. Vi testar. Så. Tar jag lite. Jag kommer på vad jag hade glömt. Jag glömde min concealer. Då har jag bara en från Maybelline tror jag. Och så sätter jag på det här. Jag är så himla mörk under ögonen då. Och den där brukar jag också ta puder över sen till den fixeras. Men nu har jag glömt pudret hemma och så. Jag ser om det är pyttelite kvar ytterligare på den här. Så. Pudra. Så ni märker att jag inte var van att filma sminkningar precis. Så jag är helt förvirrad. Och sen går vi på. Det här tar jag lite. Jag ska stänga dörren. Så. Ser man verkligen i sminkan eller sminkning. Så. Och så tar jag under. Åh, den blir jättefin. Åh. Ser ni? Så tar jag upp så här. Jag brukar lägga där man naturligt får solen. Som jag har sett på andra. Tutorials på internet. Alltså oftast lägger jag bara lite som jag själv tycker. Och upp så här. Upp. Under. Det ger ganska mycket färg. Men inte för mycket men lagom. Och sen tar jag här under lite på käkbenet. Som ni märker så lägger jag. Det ser ni där. Så ser det ut det lite så. Lägger man här under mig lite. Det naturligt kommer. Sen så brukar jag inte göra min näsa mindre utan jag gör den större antar jag. Jag lägger lite på näsan för där brukar jag få mycket fräkna. Så. Inte om det syns. Vi lägger på lite i alla fall så här. Lite uppe. Så. Och nu fick jag lite fläckar här som ni såg. Då kör jag ut med den då. Och så där ute. Jag vill bara ha en touch av sol i ansiktet. Så. Det syns dåligt när jag har på. Jag är trött ut ännu. Men om jag kollar så här. Ska vi se. Så ger det lagom. Touch skulle jag säga. Man ser fräsch ut. Jag ser trött ut ännu men. Det är fräschare. Och sen ska jag testa den här. Som är Illuminating Beauty Powder. Nej, jag tror inte alls jag testar den. Sen jag köper den här. Det är en också illuminating powder. Så jag kör den som en highlighter helt enkelt. Och den glittrar lite så det gillar jag. Så du tar det här uppe. Ovanför. Syns så mycket. Jo då. Det blir lite. Vad ser du? Här. Det är inte bäst att just sminka sig, man ser typ ingenting. Jag ska bara kolla på om jag ser någonting. Jo då, det ger en glittrig effekt skulle jag våga påstå. Jag kommer ta bättre bilder sen så att ni ser också. Och efter det så tar jag en gång till med den här. Du. Typ så. Och sen sist, efter det här, så
tar jag en blusher. Då kör jag på den här. Som är i färgen Peach. Då tar jag den på hynderna så här bara. Oj, den gav jättemycket. Igår så såg det inte ut som det var så mycket. När jag testade på handen, men det blev mycket färg, måste jag påstå. Ser ni? På kinderna så, så. Jag tror inte att ni ser alls hur mycket färg det är så. Ni ser, tar lite så. Även här tar jag en gång till med stora. Vi får blanda in det. Så. Det var faktiskt bra de här. Jag blev överraskad av råken. För det såg inte alls ut som det blev så mycket den igår. Sen går jag på mina ögonbryn. Och då kör jag en. Bara en vanlig. Ögonskuggs. Jag måste kolla in här nu. De blev ju ganska okej faktiskt. De blir så tjocka. Det ena är mycket tjockare så det blir tjockare. Så får det vara. Jag fixar det sen. Nu till ögonskuggspaletten. Jag älskar den här ögonskuggspaletten. Jag valde mina egna skuggor. De ser ut så här. Jag kan få fokus. En som är lila. En som heter ljusguldig. En som är lavendel. Och en som är grå. När de här är slut så kan man helt enkelt bara byta ut dem, köpa nya. Och jag älskar den idén att man kan göra det. Så idag så tänker jag att jag ska köra en liten sotning. Jag ska se om jag har en pensel bara. Och då kör jag en fluffy för att jag brukar inte ha så mycket. Så då tar jag den grå där, grålila är den jag skulle påstå upp. Och tar längst ut det här. Jag kan säga att de här skuggorna. Man vet att man inte får blåtyra liksom. Vad håller du på med? Jag sminkar mig. Och sen så tar jag faktiskt den här Illuminating Powder. Den som jag hade innan. Och highlightar lite lite här under ögonbrynen så får du det sista lyftet. Jaha! Och sen så tar jag lite av den här inne. För det ska man se lite piggare av. Det tar jag hört. Ja. Jag vet inte om det syns så mycket nu. Lite. Och så brukar jag ta lite här med. Får man lite extra pul. Så, be right back. Så hörni, femte gången gilt. Den dog igen. Var var vi? Jo, jag hade applicerat ögonskuggan. Nu du har lagt pennan. Men det ser ganska mörkt ut här. Men det är inte så mörkt i verkligheten. Efter jag har lagt min ögonskugga så kör jag på mascara och jag kör vilken mascara du brukar.
en mascara under ögonen så låter det torka och ta bort det efteråt när du har torkat in istället. Brukar vara lättast. Så. Nu tror jag att jag är ganska färdig just med... kan vi se här. Så. Med sminket. Lite lagom sådär. Jag kommer ta bild med, för jag tycker inte att det är rättvist. Man ser inte riktigt, ser mest konstigt ut. Ska jämna till den här lite. Sen brukar jag alltid lägga till lite extra innan man ska iväg. Och lägga globlinjen lite under mörka. Så att det blir bra. Sen, sista produkten från Dermacil är Dermacil Lip Gloss. Som ser ut så här. Och den är typ, ja men den är ljus rosa med glitter i. Jag vill ha en skarpare kanten här under, ska man köra med en concealer här upp under ögonskuggskanten, brukar jag göra. Men så ska vi se om jag kan gå till bättre ljusa. Jag ska gå ut här, ska vi se om ni ser bättre färgerna på de här. Här ska vi se. Är det jättejättestönt? Jag tycker på knappen. Här ser ni bättre, tror jag. Så. Här la jag den mörkare. Sen ljusare inne vid. Och huden ser ändå bra ut, skulle jag vilja påstå. Den ser liksom fräsch ut. Men inte så mycket smink som jag brukar vilja ha det. Så. Här ser ni mer. Men jag är nöjd faktiskt med det här sminket hittills. Passar mig. Jag vill inte ha för mycket. Utan lagom, här ser ni. Det blir bra skimmer. Jag tycker inte att just i detta ljuset att highlighten syns jättemycket. Så det får man ju blaska på lite extra om man vill ha mycket. Men jag är nöjd. Så, tummen upp. Bra produkter hittills. Så tack för att ni tittade och tumme upp och kommentera om ni gillar sådana här videos. Hej då! Hej hej! Hoppas du gillade klippet och att du kikar in snart igen. Glöm inte att kommentera här nere. Tumma upp om du gillar klippet. Och prenumerera på min kanal så att du inte missar nästa klipp. Hoppas vi ses snart igen. Hej då!